Ragnar? Ragnar? Du, Ragnar? Tänk om det är tomt? 15 640 kronor, sa Doris att det måste vara. Ragnar? Vad gör du för något? Du är klok! Kvällsbiren. Ja. Nej, nu är det dags för ronden. Just det, dags för ronden. Ja, vi börjar med övervåningen. Just det, vi börjar med... Det här funkar inte, vet du, Harry. Jag hör ändå inte ett skit här inne, vet du. Du, vi måste blåsa skåpet. Du får rigga dynamiten. 20 sekunder. 30 sekunder. Vad fan gör du? Jag gör som pappa, ja. Han kunde blåsa skåpet. Nätt och fint, sa han alltid. Harry, ska du blåsa skåp, ska du blåsa nätt och fint. Det är det som är hemligt. Ja, jag är på nu. Det är brådis. Ja, säg 60 sekunder, ja. Ja, ja, säg där. Där. Så där. Ja. Harry, tänd på nu då. Ja, ja. Se så där, ja. Nätt och fint. Ja, ja, ut i korridoren nu. Jävla tid det tar. Måste bilen slockna eller? Nej, det skulle förvåna mig. Ja, du, vi kollar. Nej, du tog inte än. Du tog inte än. Tog det. Slockna. Ja, kolla då. Snuten. Ja. Goddag då. Polisen. Kände. Vad gör du, pappskalle? Ta en egen stolpe! Stick! Dags att komma nu, tycker du? Hallå där! Är du uppe? Det var väl en glad överraskning? Ja visst, vet du, verkligen. Inser inte du att det är 1000 saker som måste göras? Här sitter jag på halva nätterna och räknar och planerar. Och du är bara ute och ränner. Men lilla päronknoppen... Ska du inte päronknoppa mig och försöka prata bort det här? Var har du varit? Han har jobbat. Jag frågar honom, Harry. Jobbar du mitt i natten? Ja, du vet, han har jobbat övertid. Harry, varför säger du ingenting? Du har inte ölat, Harry. Vad är det där? Det där? Det där som du har i Hanna. Det här? Det i andra Hanna. Hjälp, vad är det här nu? En öl. En burk bara. Ja, det är en tom burk. Är det vad jag kommer hem med? Ja, du vet, man får ju 50 öre i pant för dem där. 50 öre i pant?
Har du en aning om vad ett bröllop kostar? 15 640. Det kostar 15 000, det ja. Och det är det minsta. Bröllop? Är det någon man känner? Det är jag. Du? Ja, och Doris förstås. Mm. Ska ni gifta er? Jajamän. Förlåt en gammal bonchi, men vad fan handlar det om? Gänga er. Ni har ju slafat ihop en 7-8 år utan problem. Ja, men nu är det så att vi, att Doris, är helt överens om att ett barn behöver både en mamma och en pappa också. Mm. Du kommer att bli en så gullig papsen. Alltså det, Doris, det är på tjocka. Ja, nej, var inte fräck, Ragnar. Lillis hade jag innan jag träffade Harry. Han är 10 år och han har bott hos min mamma. Dynamit Harry ska bli farsa på gamla dagar. Ja. Vad är det som är så roligt med det då? Ja, vad är det som är roligt? Va? Nej, det är det roligaste som har hänt på länge. Ja. Bilda familj och hela kalopsen. Tillåt mig säga grattis. Ja, tack ska du ha, Ragnar. Ja, du Harry, nu gäller det att sätta rumpan till och tjäna ihop de här 15 640 kronor som du har lovat. God dag. Gällde sickan. Ja, men ta det lite lugnt nu. Lugnt! Jag är lugn! Jo, doktor Buse. Buse! Buse! Max Adrian Buse, om jag får be! Jaha, vadå? Får jag höra en gång till att du går omkring och skriver könsord med ketchup på sjukhusets väggar så blir det tvångströja i 2 veckor, har du förstått? Mm. Ta en karamell och var som en människa. Bli som en människa. Men det är min gräsklippare. Nej, men jag kanske kommer att skaffa en gräsmatta en vacker dag. Du fick huset och båten och regnmätaren och ett underhåll som inte är av denna världen. Jag är utblottad. Han verkar sjuk han också. Tyst! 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 Det är ett sånt sjukhus. Då så. Vad har vi här då? Vad är det för fel? Det är inget fel på mig. Tvångsneuroser? Nej. Hissfobi, cellskräck, afasi, inkontinens, vad har vi? Nej, det är inget fel, eller? Aha. Va? Det är vi som är sjuk. Jag är inte sjuk. Jag har aldrig varit sjuk. Jo, han har haft... Tyst! Jo, vi tänkte höra om doktorn kanske kunde hjälpa oss med en liten sak. Doktorn har besök. Aha. Och det har varit telefon. Telefon. Mm. Telefon. Telefon. Jaha, doktor. Telefoner. Om ni visste hur jag har det. Och jag vet, doktorn. Jaså? Behöver doktorn låna fler matkuponger? Nej, inte alls. Det behöver vi inte. Tack så mycket. Oh. Direktör Wallenberg, god dag. Doktor Buse, god dag. Ursäkta att vi tränger oss på så här, men det gäller en brådskande angelägenhet. Mm. Se det, ja. Oj. Låg panna, insjunkna ögon, debil blick. Ja. Förträngt känsloregister. Förmodligen deformerat intellekt. I akut behov av psykoterapeutisk intensivvård. Tyvärr, vi är fullbelagda vid. Men vad tråkigt. Vad är det här? Ett järnrör. Men här ska inte vara något järnrör. Sabotage! Vi hinner inte. Kuppen har misslyckats. Lugn, doktor. Här finns det grejer. En bågfil. Bågfil? Ja. Bra, Harry. Sätt igång och såg. Ja. Segrackare!